Okej, då är vi tillbaks och vi kör julsaker här då, i den här videon. Ska vi se lite priser här. Karusell här, Grand Karusell. Där är det priser på den. Coco Clock. 1,5. Christmas Globe. 1000 kronor. Här har vi. Ja. Fina de här alltså. Disney Holiday. Nutcrackers. Red Bull. Holiday Lantern. Mycket Disney här hörni. Det var fin liten nalle. 9,49. LED. Character Lantern. Ja, det är mer här också. Snögubbar och grejer. Julgranen, ska jag säga, hade inget pris. Eller jo, här. Kanske va? Ja, nu är vi fortsätter. 149 för en sån här ganska stor rulle va? Wheels. Ja, det är en sån där, eller? Är det en sån? Nej. De är stora de här alltså. Mm-hmm. Giftbag. Så julpapper här då. Och ännu mer då. Disney House. Och sen julkrubban här. Sorry tjejer. Och sen tomten. Okej, tomten kostar 4 000. Här har vi då snögubbarna här uppe. Där har vi priser på dem. Renarna. 4 papp. Lamppost. 2. Den här kärran. 4. Twinkle, är det det där huset där uppe. Har vi pris där då? Och så. Löv. Bridge. Det här trädet. Ah, okej. Okay. Disney Mickey Mouse Ornament. Aha, 5 pack. Mera 78 pack. Mera julgrans saker. Vi fortsätter. Vi filmar allting här. Ja, lite söta. Guten Tag. Outdoor belysning. Vad fina de här snögrejerna här. Color change, okej. Okej. Ja. Det finns en hel del. Men inte asmycket ändå alltså. Ja, vill man ha ett gigantiskt trä. Ja, så finns det också. Här har vi ett mindre, jag vet inte vilket pris på den, ska vi se. Här har vi 2,5. 2,000. Här var jag filmade igår lite då. Vi vandrar vidare. Nu kommer någon pall bakom mig här nu. Men Mickey Mouse här var intressant. Den här. Mimmi och Mickey. Där. Är det rätt? Jo, det var rätt. 800.